Jag har hållit på i ungefär 2,5 år. Vi har uppskattningsvis 80 000 objekt. Men vårt mål är ju att ha ett av varje spel och tillbehör och spelkonsol som finns. Och varje spel finns också i olika varianter. Ta Super Mario Bros. Finns i hög låda, finns i liten låda. Finns olika varianter i olika länder. Japanska ser annorlunda ut och där finns det också olika varianter. Så varje spel i sig finns ju i väldigt många olika varianter. Törs ni påstå att det här är världens största spelarkiv, eller? Ja, vad vi vet. Jag vågar väl inte riktigt säga det, men troligtvis, så kan vi säga, så är det bland den största samling av tv- och dataspel som finns på jorden. Troligtvis. Det här är ett ökänt spel. Du hade lite mer koll på det, eller hur, Glenn? Ja, men nu... Ja, lite grann. Jag kan dra historien lite kort. Mr. Gimmick släpptes till Nintendo 8-bitaren bara i Skandinavien utöver Japan då. Så att det kom bara till våra små länder här i Skandinavien och det kom 93 och Super Nintendo hade ju kommit 92, ett år innan. Så allt fokus hade ju skiftat mot Super Nintendo och det var väl lite att det här varit en liten... Det var inte så många som brydde sig om det, fick inte så bra betyg i Nintendo-klubbtidningen. Sålde inte så bra helt enkelt, men nu i efterhand när folk börjar samla på sig och vill minnas tillbaka så inser man att det här spelet är galet bra. Det är grymt snyggt, det är jättebra musik, det är cool fysik, det är bra kontroll. Och den är också väldigt svår. Svår, precis. Och då är liksom samlarna, det blir lite en helig graal. Många spel de här säljs ut då i resten av världen, för det finns bara i Skandinavien. Så många har ju hittat köpare och samlare i andra delar av länderna, i andra länder. Och så här ser det ut. Så det unika med det är ju en speciell gimmick i spelet också då. Hur håller du? Ja, men jag, det är faktiskt, jag brukar tycka att, jag brukar få, vet du, kommentarer om det. Men jag spelar faktiskt 8-bitaren så här. Det är savant, det är helt knäppt. För att, ja, men det är för att då har jag full kontroll på 2 knappar. När man har tummen, du får inte samma... Så att priset på den här har gått upp otroligt mycket och är väl en av de dyrare spelen till Nintendo 8-bitaren. Sitter och kollar nu vad Mr. Gimmick kostar på Tradera. 35 999 kronor för ett komplett svensk sålt 8-bitarspel. Varför köpte man inte det för på 90-talet? Snacka om samlarvärde. Eftersom den här samlingen består av 80 000 objekt så blir det så nästan en definitionsfråga. Var slutar man om det finns... 80 000 titlar, det kommer bara bli mer ju. Alltså hur avgränsar man sig? Alltså hur går det till? Precis, alltså den har varit en del att tänka på. Vår första avgränsning är ju att det ska vara fysiska spel släppta för konsumentmarknaden. Så alltså att du hade kunnat gått in någonstans i en affär och kanske köpt då. Geck eller GoldenEye liksom här. Men sen vill vi också ha så mycket variation som möjligt också inom de spelen. Så det ibland kommer, eller väldigt ofta, om ett spel gjorde väl av sig så kanske det kom flera versioner av det. Den kanske släpptes igen. Om man tänker PlayStation så kommer det så här Platina och liksom andra releases. Och ibland kan de se väldigt, väldigt lika ut. Som här till exempel har vi till Amiga då, Dungeon Master 2. Det ser väldigt likt ut, men börjar man att titta så är det ändå skillnaden på etiketter, på hur den kanske vem som har släppt den, eller kanske här som det är, vilken åldersklassificering det är på den. Liksom. Men har ni koll då? Liksom, vet ni att men det finns 2 stycken olika Dungeon Master 2, eller lär man sig hela tiden? Det är det vi inte vet, och där tror jag att vi kommer vara en väldigt kanske bra resurs i kartläggningen. Hur många versioner fanns det? Vad innehöll de? Vad kunde man förvänta sig för skillnader kanske på dem? Så det är där vi förhoppningsvis en viktig del utav. Här har vi Megaman X, i alla fall den första X-spelet. Den är väldigt klassisk. Babyblå får man väl säga, vad säger man? Ja, var inte det dyrt? 669 kronor 1990. Ja, men det kostar ju när det var det liksom. Kostar lika mycket nu. Ja. Det svåra är när man, det är så otroligt mäktigt här, maffigt. Alltså man tar en hylla här av alla 100 som finns. Man kan ju säga Lynx, Atari Lynx, vad det är, ingen aning. Mega Drive 32X, det är någonting som jag aldrig har hört talas om, men de här killarna och tjejerna vet ju precis vad det är såklart. Intellivision, tydligen känt i spelkretsar. I don't know. Det jag försöker säga är att det blir väldigt, väldigt mäktigt och överväldigande när man tittar runt här. Då. Jag
Okej, okay. Ja, men ni har ju sagt att ni båda är gamers här då. Man kan säga, vi har en stor passion för spel. Nej, nu har ni sagt att ni är gamers. Okay, ja. Säg ingenting här. Så därför vill jag veta vem som är bäst här egentligen. Ja, det här är det officiella quiz, Embracer-quizet. Det är fem frågor, fyra av fem rätt. Annars, vi tävlar tillsammans eller? Annars bör du avgå tycker jag. Oj. Och du får ta ledigt. Gällande Nintendo Entertainment System, i folkmun kallat 8-bitars. Vilka två spel blev de sista att lanseras i Sverige till konsolen? Oj. Nu ska vi se. Nu bara, men Gimmick är väl bland de sista. Jag tror Gimmick och Flintstones 2 är två kandidater där. Ja, nej. Det har ni fel då. Ja. Det var Aladdin och The Lion King. Det vet jag. Okay, det är inte min styrka. Nej, okay. Det är lite kuggfråga bara i och för sig. Det skulle ha släppts ett spel som heter Cheetah Man 2. Ja, det kan vi leta upp då. Ja. Det var med att släppas 92, men som först nådde marknaden 97 när 1500 exemplar hittades i en lagerlokal i Florida. Det ska vara en klippbild på sen då. Den svensk-amerikanska konsolen Gizmondo kraschade, men kanske inte lika hårt som entreprenören bakom företaget som färdades berusad i en stulen Ferrari Enzo och kvaddade den i 340 km i timmen. Bilen klövs på mitten, men entreprenören blev miraklöst oskadd ut ur vraket. Vad kallades mannen i folkmun? Ja, det är väl Tjockstefan. Ja, bra, exakt. Det var en Gizmondo precis på det där också. Faktiskt. Är det så? Ja. Men det var ju en svensk satsning som skulle bli någonting... Lite för nästan en smartphone innan smartphones ens var uppfunnet. Den kom ju ut ungefär när Nintendo DS skulle komma ut. Den blev ganska utdragen, hela utvecklingsprocessen. Mm. Och man kan väl säga att det är hälften svensk utvecklat och brittiskt utvecklat, för många av de inblandade var från Storbritannien. Men den har kamera också till och med. Det är mycket coola grejer för sin... Tanken var ju att det skulle vara en GPS eller en slags child tracker. Ja, vi får börja med precis. Att du skulle veta vart ditt barn var, men att den liksom gick med den här och var... För att det var coolt. Lite omedveten spårad av sina föräldrar. Men den är betydligt mindre än vad jag trodde att den var. Ja, det är väldigt mindre faktiskt. Jag har sett bilder på den, men den är ju väldigt mycket mindre. Mm. Så potentialen fanns ju här, om man ser på hur bra det har gått för smarttelefonerna som alla vi går med idag. Jag saknar batteri just nu. Där är de två spelen som vi har. Det finns några till också, men det rör sig om mindre än 10 stycken spel tror jag. Väldigt stora fodral. Värt att notera. Liten kuriosa är att ett av spelen heter Sticky Balls till Gizmondo. Det är lite lustigt. Om vi öppnar en sån här så kan vi se att det är SD-kortformatet egentligen. Mm. Det var väl ganska tidigt? Vid den här tiden så var det hyfsat tidigt. Det hade funnits ett antal år i SD-kort så. Det finns olika spelgenres. Den här har jag satt genre på själv. Mm. Dödsjävla gore fighting blod slagsmålspelet Mortal Kombat, där spelaren har möjlighet att utföra en så kallad fatality. Fatality. Skapade stor moralpanik bland föräldrar i slumriga småstadsförorter runt om i Sverige på 90-talet. Nämn fem spelbara karaktärer från originaluppsättningen. Fyra måste vara rätt. Okay, Sub-Zero, Reptile, Sonya, Raiden, Goro heter han. Ja, du har fem. Snyggt, bra. Du sa inte Scorpion, sa du? Jo, jag tror jag sa Scorpion. Så Reptile? Ja, Reptile sa jag. Ja, du hade kunnat ta alla tre där. Ja. Det är lite, men det var modigt att du inte gör det. Det var modigt att du inte gör det. Jag hade fått tre gratis där. Okej, bra. Vad kostade PlayStation-utmanaren Sega Saturn när den lanserades 1995? Oj. Det är en historia där om att Sony sänkte sitt pris till 299. Nej, var det, det här är det svenska priset då. Kan man ringa en kompis, ringa Thomas eller ringa Martin? Ja, du kan ringa så kan jag ge det. Någonting för 4 och 5, något sådär skulle jag säga. Det är jättenära. Du får en 500-ring fel då, så säg ett pris. Ja, då är det ju 4 och 4 eller 4 och 6. Men... Du ser att du ska säga 4 och 6 för att få rätt. Ja, 4 och 6. Det var 4995 kronor. Oh, det var dyrt. Och, det var dyrt. Och, alltså ja, 95 då var det liksom. Väldigt mycket. Ja, det var extremt mycket pengar. Ja, verkligen. I Mario-spelen heter Bowsers underhuggare Koopa längst, till exempel Ludwig Koopa, Iggy Koopa, Lemmy Koopa eller Roy Koopa. Varför? Jag har koll om du Men det är du. Men det är ju från rockstjärnor om man säger så. Ja, de är döpta till musiker. Musiker. Bra, du får behålla ditt jobb! Är trean din favorit? Ni har båda Metroid. Ja, det var ju lustigt idag faktiskt. Jag har Metroid 1 och Metroid 2 där. Här har vi det spelet jag tyckte var så himla bra. Va? Tyckte du? Super. Och du också, Glenn. Wow, okej. Så alltså, japanska boxarna är oftast i stående variant.
Det är sådana här grejer som alla inom en viss åldersgrupp har någon relation till för att den används i skolor väldigt länge. Där har vi Chefron. Så det här är ett matematikspel då. Så folk som gick på högstadiet på 90-talet har ju förmodligen sett det här i något sammanhang. Men den här släpptes 1972. För hemmamarknaden. Och det är väl det första kommersiella hem-tv-spelet. Sen har väl kommersiella spel funnits innan dess. Mm. Men i och med att vårt fokus är som det är så blir det svårt att komma längre tillbaka än så här. Och vi kan börja med att nämna, det är väldigt primitiv grafik. Som är, det är egentligen bara två punkter på skärmen. Mm. Så grafik finns så knappt. Så för att få grafik så satte du på de här, eller du hängde på de här på din tv. Upp och ner. Oh, förlåt, upp och ner. Och det är en statisk, blir statiskt och det här liksom limmar sig fast på skärmen. Så det här exempel var det väl, du ska kunna vara staten i USA ligger. Så det får är du i USAs geografi. Så, och så trycker vi på servern här och då kommer servern. No! Ja, och då får man ta, och vi ska se. Och den här själva konsolen har ju inte någon processor i sig eller så. Det är inte så mycket logik i det här. Utan du ser ju själv att du har brickor och tärningar och så. Så att man skulle lite enkelt kunna säga att det är som att du har ett brädspel som du för över på tv-rutan istället. Och där har vi själva konsolen. Mm. Det här var utvecklat av Ralph Baer. Han var en person som tjänstgjorde i andra världskriget i USA. Så att ganska länge sedan detta. Och han kom att influera då Nolan Bushnell som var medgrundare till Atari. Som sen gjorde automatspelsversionen av Pong samma år, 72. Förmodligen baserat på detta. De fick i alla fall betala skadestånd för till Magnavox och Ralph Baers grupp då. Hur funkar det? Jag måste serva tror jag. Så. Åh jävlar. Och nu ser att det är lite sådana här gitter, det är lite ostabilt. Ska jag serva? Ja. Det var så det är svårt att stå still här. Så. Ja, det är jättesvårt att stå still. Yes. Så. Kom igen. Så. Är det så nära där? Så, för så nära nätet här. Bra sätt. Ja! Fast det är ju, den där reaktionen säger någonting. Det är ju kul. Ja, alltså, det är enkelt men roligt. Det fungerar. Här har vi våran Amiga-gång kan man väl säga. Så här är bara spel till Amigan. Vår mest välfyllda får man säga då. Amiga är lite, det är väl både kassettband och disketter. Alltså det är inte öppet för allmänheten som så, utan den primära liksom grupperna som vi riktar oss till mot, det är ju journalister såklart, alltså folk får komma hit, men även forskning, spelutveckling och hårdvaruutveckling och lite allt däremellan liksom. Så vi försöker liksom främja spel och spelkultur. För det är, annars tror jag att kön här ute skulle vara väldigt lång varje morgon om jag ska vara ärlig. Kommer ni någonsin, när blir ni klara? Jag tror ju inte att vi blir det. Vi faktiskt blir inte det. Jag tror att det är någon annan som kommer få ta över jobbet efter oss och fortsätta. Med tanke på att det kommer nya spel hela tiden och det är svårt att veta vad som finns där ute. Så att,